64, nyper till höger 2 plus, halvlång 60. Höger fem över krön, öppnar över nästa krön, 60. Vänster 5 krön, höger 5 60. Vänster 5 80. Ja. Krön 100. Ja. Vänster 4 plus upp 60. Varning, höger 2 plus över krön. Till vänster 4 håll in över krön, 120. Höger 5 över lyft, håll höger, 150 över krön. Krön 40, höger 5 över krön 50, till vänster 4 över krön. Höger 5 30, till vänster 2 över krön. Till höger 5 120. Krön 120, vänster 3 över krön, öppnar över nästa krön 60. Vänster 2 smalt. Höger 5 minus 80. Höger 2 nyper över krön. Till höger 4 plus 30. Och öppen vind vänster 1. Smalt och öppnar över krön. 120. Höger 6 i krön 30. Till höger 3 minus. Till vänster 2 plus över krön. Varning 80. Öppen höger 1 över trång bro. Till öppen höger 1. Till vänster 4 nyper 2. Krön 40. Höger 5 över krön 60. Höger 5 minus öppnar över krön 40 till höger 4. Och vänster 4 60. Höger 5 minus nyper något omgående kort vänster 1. Sten inner, lucka. Vänster 3 halvlång över krön, smal. Vänster 6 höger 5 över krön. 50 till vänster 3 minus nyper över krön, sten inner. Höger 5 över krön. Vänster 5 minus 80. Höger 5 till höger 4 plus som nyper. Och krön i vänster 4 plus. 50. Sen kommer det höger 1 då. Höger 1 här sen. Till vänster 2 minus. Vänster 2 minus igen. 40. Höger 5 till bro 150. Höger 3 plus 40. Till vänster 4 minus över krön 120. Höger 4 40. Höger 5 minus över krön 120. Vänster 5 100. Vänster 5 sten inner. Till höger 5 till höger 1. Trångt. Till vänster 2 plus sten inner. 200. Höger 4 plus upp 50. Vänster 5 minus sten inner. Upp till höger 4 över krön. Omgående vänster 4 minus. 120. Krön 80. Höger 6 över krön 100. Varning höger 1 trångt. Till vänster 5 omgående höger 2 över krönsten inner och trångt. Höger 2? Ja. Vänster 3 runt rada, ner 50. Vänster 3, varning trångt. Till höger 4 över krön 80. Krön 20, vänster 3 plus, varning. Öppnar och nyper minus. Till öppen höger 1 plus. Vänster 3 nyper. Till höger 4 och vänster 4 över krön, nyper 2 över nästa krön. Till höger 2 minus, nyper. Ner till höger 2 minus. Till vänster 2 minus, 120. Varning. Höger 2 minus över sprätt. Till vänster 5 och höger 2 som nyper i krön.
krön ner, vänster 3 minus, öppnar till öppen höger 1, öppnat öppen höger 1. Lyft 40, vänster 2 minus, nyper. Upp till öppen höger 1 som nyper. Varning trångt. Upp till vänster 2 minus över krön, halvlång. Vänster 5 upp till lyft 20 och höger 4 plus. Ner över krön. Till vänster 5 minus trångt. Höger 6 upp till varning, lyft 10 och vänster 3 trångt. Öppnar över sprätt. Kinks 80. Höger 2. 50 till vänster 1 bakom lada. Till höger 5 sten inner. Vänster 4 minus 50. Vänster 4 nyper 2 över krön. Till höger 5. Varning öppen höger 1. Till höger 5. 60. Varning vänster 2 minus. Dike ytter. Höger 5 till vänster 4. Till höger 5 50 och öppen vänster 1 sten inner. Höger 4 plus 60 över sänka. Höger 4 över krön. Till krön ner 50 och höger 4 plus. Till vänster 5 över krön 60. Höger 5 40, vänster 4 plus. Till höger 4 plus och vänster 2 smal. Vänster 2 smal. Till höger 3 över krön, öppnar. Vänster 4 plus över lyft till vänster 2 över krön. Varning trångt. Till höger 3 över krön, trångt. Till vänster 3 plus över krön, nyper. Höger 3 minus, lång och nyper. Till vänster 2 minus. Höger 2, 80. Höger 4 till vänster 4, 50. Vänster 5 minus över lyft 40. Höger 4 plus över krönsten inner. Vänster 5, höger 5 till vänster 5. Till höger 5 upp till varning. Sprätt 20, höger 2 minus. Nyper trångt. Sprätt 20. Till vänster 2 som öppnar och nyper sten inner. Vänster 4 över krön till höger 4. Och vänster 6 till vänster 5. Till höger 6. Krön 60. Höger 5 minus. Till vänster 5. Till höger 5. Nyper över lyft trångt. Till höger 6 och vänster 5. Till höger 4 plus. Och vänster 3. Höger 4 plus. Vänster 3. Sten inner. Öppnar och halvlång. Krön höger 5, vänster 5. Varning lyft och höger 5 upp till vänster 6 över krön. 20 till varning, vänster 4 minus över mål och över bro. Upp till vänster 6 i krön. Det var bra.